Välkomna till denna panel på Järvaveckans andra dag. Roligt att se så många här. Morgondagens medielandskap, utmaningar, möjligheter och ansvar i en digital tidsålder. Hur ser vi till att alla nås av nyheter och litar på medierna och känner igen sig själva i det som skrivs och sägs och syns i medierna? Det här är en stor och viktig demokratifråga och ni ska få lyssna på många som jobbar med medierna under det här seminariet. Och jag som ska vara moderator, jag heter Cecilia Garme och jag är politisk journalist och statsvetare. Och vi ska börja med att prata om läget, för inför det här seminariet har stiftelsen The Global Village och Järvaveckan tillsammans med mediekoncernen Schibsteds innovationslab Inlab tagit fram en ny rapport. Och det är en undersökning om nyhetskonsumtion och uppfattningen om medierna och hur den skiljer sig åt mellan de utsatta områdena och den genomsnittliga allmänheten i Sverige. Den här rapporten kan laddas ner på Järvaveckans hemsida och den heter Perspektiv 23 Nyhetsmedierna. Finns det ett nyhetsutanförskap, undrar vi, hur ser det i så fall ut? Med mig här på scenen så har jag då Agnes Stenbom. Du är vd och grundare av Inlab och också industridoktorand på KTH och medgrundare till branschnätverket Nordic AI Journalism, alltså artificiell intelligens och journalistik. Agnes, vad är målet för det här labbet? Ja, men Inlab är ett litet innovationslab i en stor koncern. Schibsted driver stora tidningar som Aftonbladet, Svenska Dagbladet, Omni. Men Inlab jobbar med att försöka förstå och nå de som vi inte når med våra traditionella nyhetsmedier idag. Så vårt mål är att utforska användarbehov, upplevda problem, för att sen kunna utforska möjliga lösningar på de problem som vi ser idag. Så vi jobbar väldigt utforskande och försöker se om ny teknik kan hjälpa oss nå fler. Så den här undersökningen behövde ni göra för att... Vi behövde göra den här undersökningen för att förstå våra utmaningar idag och förstå var vi behöver jobba framåt. En oberoende demokrati kräver att de oberoende medierna når ut brett i samhället. Och vi vet att medierna har haft svårt att nå ut och tjäna alla grupper i samhället lika väl. Vi vet tack vare studier bland annat från stiftelsen The Global Village att konsumtionen och tilliten till redaktionella medier ofta är lägre i socioekonomiskt utsatta områden. Och där menar vi att vi behöver förstå mer, vi behöver förstå nyanser i både då upplevda problem och möjliga lösningar. Så därför gjorde vi den här studien. Vad är de viktigaste resultaten då? Ja, men det är väldigt mycket jag skulle vilja lyfta, men jag har valt tre saker ur vår rapport. Och det första det är att jag vill lyfta att medietilliten i Sverige är hög, både i den breda allmänheten och i utsatta områden. Vi ser överlag en hög tillit till både redaktionella medier och till plattformar som YouTube och som Facebook. Det är väldigt positivt och det är en bra grund för att bättre då nå ut med de här medierna. Däremot så ser vi en del siffror som inte är lika positiva. Vi ser att trots den här goda tilliten så är nyhetsundvikandet rekordhögt. Vi ser att 48% av både boenden i utsatta områden och i allmänheten i stort aktivt väljer bort att konsumera nyheter. Och boende i utsatta områden gör det ofta i en större utsträckning än allmänheten. Och när vi gräver lite i varför man undviker nyheterna, varför man aktivt väljer bort konsumtion, så handlar det väldigt mycket om att man upplever att nyheterna är en negativ kraft i ens liv. Man mår helt enkelt dåligt av konsumtion. Sista grejen jag vill lyfta, det är att vår rapport väldigt tydligt visar på att boende i utsatta områden upplever en obalanserad rapportering från de redaktionella nyhetsmedierna. Man upplever att vi skildrar skeenden som koranbränningarna, påskupploppen, på ett obalanserat sätt. Och boende i utsatta områden gör det i större utsträckning än allmänheten i stort. Det är ganska stora skillnader i de upplevelserna. Även på frågor kring hur journalistiskt arbete går till
Där ser vi skillnader i vad man upplever och vad man tror i utsatta områden och i allmänheten i stort. Man tror i större utsträckning att journalister får skriva vad de vill i utsatta områden jämfört med allmänheten. Det ska sägas också att det var ganska svårt för undersökarna att helt enkelt få folk att svara på den här enkäten i de utsatta områdena. Men varför tycker ni att man ändå då kan lita på de här resultaten? Ja, men vår studie bygger på 2000 intervjuer och även om svarsfrekvensen är relativt låg så menar vi att det finns mycket i de här fynden som bekräftar trender som vi redan har sett signaler på. Framförallt inom nyhetsundvikande så ser vi att det är en global trend och andra forskningsinstitut, till exempel i Oxford Reuters institut, visar på samma trender. Men vår studie visar på en acceleration i just nyhetsundvikandet. Samma gäller till exempel ungas tillit till sociala medier, att det är högre, att man hellre väljer sociala medier över redaktionella medier. Det är också trender som vi kan se i andra rapporter. Du doktorerar ju då på AI och medier. Vilka möjligheter ger den tekniska utvecklingen? Vad är det vi kommer att få se? AI ger enorma möjligheter till mediebranschen och jag tror att från vårt perspektiv på InLab så handlar mycket om att våga utforska nya format. Det kan handla om att vi tänker om hur vi producerar nyheter, hur vi skriver våra texter, hur vi producerar våra bilder. Men det kan också handla om att vi upptäcker eller utforskar helt nya medieformat. Ett exempel på vad man skulle kunna göra kan man se ett projekt som vi har drivit som vi kallade för The News Changemaker Program. Vi samarbetade med fritidsgården Fritiden i Hallonbergen. Och tillsammans med dem så drev vi ett program där vi anställde 10 ungdomar som fick bygga framtidens nyhetsupplevelser. Och en grej som de ville se, det var nyheter som musik. Varför ska nyheter vara begränsat till text och bild? Och den idén med hjälp av AI kunde vi faktiskt göra verklighet av. Så vi samarbetade med Aftonbladet och byggde ut det till en tjänst som vi har testat. Och det kanske låter lite flummigt att man skulle konsumera nyheterna som en rap eller en instrumentell tolkning. Men när vi har testat det här live på Aftonbladet, Nordens största nyhetstjänst, så har vi sett att användarfeedbacken är strålande. Unga användare tycker om nya format. Så det är den typen av experiment som vi håller på med. Det låter fantastiskt. Tack Agnes som stannar kvar och så ska vi få in Julia Aga som är vd för Alkompis. Det är ett svenskt mediehus som rapporterar på arabiska. Och Michelle Kadir som är chef för YouTube i Sverige. Välkomna båda två. Tack. Julia, du är ju inte bara vd för Alkompis och styrelseledamot i Medieakademin. Du är civilekonom och du talar själv många språk, då inklusive arabiska. Kan du berätta vad Alkompis är för någonting? Absolut. Alkompis är ett svenskt mediehus som bevakar nyhetshändelser och samhällsinformation på Sveriges andra största modersmål, arabiska. Och vi har funnits i 11 år och består av 13 personer som är journalister, men vi har också en studio, vi gör mycket filmat material. Vi är ju också mediepartners till Järvaveckan, så vi är här varje dag och intervjuar besökare och olika makthavare och så. Du, vad skiljer er rapportering från andra nyhetsmediers rapportering? Ja, men de stora händelserna bevakar vi på samma sätt skulle jag säga, men vi är lite mer förklarande i våra artiklar och liksom videos för att våra läsare har inte alltid samma bakgrundsinformation eller förkunskaper som gemene svensk har. Alltså har man varit i Sverige i 3 år då kanske man inte har samma liksom förkunskaper som om man är född och uppvuxen i Sverige. Till exempel om det är en nyhet kring en myndighet. Då kanske vi lägger till vad den här myndigheten gör och vad den liksom syftar till och hur den jobbar och sådär. Så att lite mer förklarande. Men sen skulle jag säga att det som gör vår journalistik unik är ju vår närhet till våra läsare som är då som sagt arabisktalande i Sverige. Och vi får väldigt mycket unika berättelser från dem. Så att det är någonting som andra inte har tror jag. Vad är det som går riktigt bra då? Vad vill folk läsa? Ja, men det är just stories från målgruppen som går absolut bäst. Framgångsberättelser? Ja, men precis. Framgångsberättelser går bra. Och det är ju liksom, det behöver inte vara någon som har lyckats och blivit superrik på sitt företag. Utan det kan vara någon som har haft ett problem, en utmaning och sen hur man har lyckats ta sig ur det. Och det brukar folk gilla att läsa. Vad har ni på gång närmast då? Ja, men just nu har vi ett jättespännande samarbete på gång med undersökningsföretaget Demoskop
där vi ska egentligen skapa, eller där vi precis har nu, förra veckan lanserat Sveriges första renodlade panel på arabiska. Och det är ju ett liksom känt problem bland undersökningsföretagen att nå utrikesfödda, och därför så vill ju Demoskop göra det här, och för vår del handlar det om att kunna ställa frågor till våra följare på ett professionellt sätt och liksom statistiskt säkerställt för att vi ska kunna göra bra journalistik helt enkelt. Så det här är vi väldigt taggade på. Du, ibland kan ju nyhetshändelser ha särskild relevans för era läsare och lyssnare och sådär. Den här stora frågan med socialtjänsten som kom i vintras och som väckte uppmärksamhet över hela världen. Hur rapporterade ni kring den? Ja, men först och främst så lyssnar vi på våra läsare och vilka utmaningar och problem de har. Och där har det ju kommit upp massa berättelser om föräldrar som har känt sig orättvist behandlade och inte har fått svar från socialtjänsten till exempel. Och då har ju vi i första hand försökt att titta på de fallen, men tyvärr så är ju de väldigt omgärdade av sekretess, och det finns ju anledningar till det. Så då valde ju vi en lite annan väg, att istället intervjua experter som på lite mer generellt sätt kunde svara på frågor om hur lagstiftningen ser ut, till exempel jurister och sådär, för att egentligen nyansera de här berättelserna. Så att det är saklig nyhetsrapportering helt enkelt. Mm. Och fördjupande samtidigt då, där det behövs. Ja, men precis. Exakt. Mm. Det är 600 000 personer i Sverige som har arabiska som modersmål. Det borde ju vara en stor nyhetsmarknad, tycker man. Ja, ja, men det är det. Det är som sagt Sveriges andra största modersmål. Och det är ett språk som också har blivit större i Europa, inte bara i Sverige. Så vi vet ju att vi har läsare också utanför Sveriges gränser, eller framförallt på sociala medier så når vi ut där. Vår liksom räckvidd på sociala medier är ju i miljontals. Liksom. Vår sajt i Sverige är ju fortfarande väldigt Sverigefokuserad. Så. Har ni planer på expansion? Ja, nej men, det tittar vi på, absolut. Det är inte bara tittar, det är absolut på gång. Det finns ju verkligen spännande länder som har haft liknande integrationsutmaningar som Sverige. Till exempel Tyskland är jättespännande för oss. Mm. Det är tydligen lättare att vara svensk och hitta många tidningar om man åker till andra länder. Nej, men precis. Att driva en nyhetssajt på ett annat språk än liksom lokalsamhället, det är inte ett nytt fenomen, utan det existerar i hela världen. Jag brukar dra exemplet med Spanien. Många svenskar kan relatera till det. Det är, vad är det, 100-120 000 svenskar som bor i Spanien. Men där finns det faktiskt 4 svenskspråkiga tidningar. Så att Alkompis är inte liksom unika i världen på det sättet. Utan, men som arabiskspråkig tidning i Sverige och i Europa, där är vi unika. Som oberoende kanal. Stora utvecklingsmöjligheter låter det som. Michel Kadir, du är Sverigechef för YouTube. Tidigare var du i många år på Spotify, master i datateknik och affärsutveckling från KTH, och du har blivit utsedd till en massa spännande saker som framtidens kvinnliga ledare och årets supertalang och sådär. I den här undersökningen som Agnes just pratade om så är YouTube tillsammans med Facebook och Instagram medier som människor i utsatta områden använder mer än allmänheten. Varför är det så, tror du? Jag tror man hittar en väldig mångfald. Man hittar någonting som passar en, som tilltalar en. Man hittar också någonting för varenda intresse som finns där ute. Så jag tror att man kan hitta den gemenskapen man behöver finna. Utöver det så är det ju människor som kanske har varit några år i Sverige. Och de har ju befunnit sig i länder där YouTube givetvis har funnits, i och med att vi är en global plattform. Så man tar med sig de medierna även hit och fortsätter konsumera sina favoritkanaler och lägger till fler för det samhället man nu har kommit till. Du, på vilket sätt märker ni på YouTube att Sverige är ett väldigt mångkulturellt land idag? Men vi märker det just tack vare alla de fantastiska kreatörer och kanaler vi ser. Bara då Alkompis att nämna har ju över 100 000 prenumeranter, och deras innehåll konsumeras väldigt aktivt. Så vi ser ju det med de trender vi ser och med det innehåll som konsumeras, att Sverige verkligen är ett mångkulturellt samhälle med också otroligt breda intressen. Mm.
Ett av hoten mot demokratin är ju att människor upplever så olika verkligheter och får också så olika input och sanningshalten är inte alltid verifierad och sådär. Vad gör ni för att komma till rätta med det som man pratar om som filterbubblor? Mm. Nej, men vi ser ju det som ett väldigt viktigt problem eller en bra stor utmaning. Och det vi har gjort är då att våra rekommendationsmaskiner, de ser till att bredda människors innehåll som de rekommenderas just för att bryta ut bubblor. Så även om det är så att du kanske har en viss tydlig bubbla då, så att säga, så ser våra rekommendationer till att du får nytt just för att bredda och vidga människors vyer där ute. Mm. Ser ni att det fungerar då? Ja, men det gör vi, för att det vi ser är då att det innehåll som kanske då vissa kluster vanligtvis inte skulle konsumera då faktiskt också konsumerar. Och sen kanske de väljer att fortsätta eller inte, men oavsett har de fått det till sig och väljer att se vad är det här för perspektiv eller vad är det här för annan typ av kreatör som pratar om den här händelsen från ett annat håll eller annan vinkel. Så det ser vi absolut, och det är ett väldigt viktigt arbete just för att se till att människor där ute får den fulla bilden. Det här att människor i utsatta områden tittar mer på YouTube än vad allmänheten gör, det är också så att de har större förtroende för YouTube än vad allmänheten har. Vad beror det på? Nej, men jag tror just det här att man ser en representation. Man ser någonting som tilltalar en, man ser en gemenskap, en liknelse. Det finns någonting för alla. Och jag tror då att när vi då också breddar perspektiv på det, att man känner ett förtroende att det inte är en särskild vinkel eller inte ett särskilt förhållningssätt. Det är också en global plattform som också talar om och till och för hela världen. Mm. Så det är en igenkänningen alltså som är viktig? Ja, precis. Du, jag lyssnade på dig i något som hette VD-podden. Var ett fint avsnitt för ett par månader sedan, tror jag. Och där så fick du frågan om du med din bakgrund då, kurdisk bakgrund, kände dig mer som kurd eller som svensk eller hur det var. Och du svarade väldigt fint med att för dig, din identitet var väldigt mycket musiken, var hiphoppen och att du hittade folk över hela världen som du kände igen dig i. Tror du att de här möjligheterna, nya tekniska möjligheterna, gör att vad ska vi säga, nationella identiteter bundna till länder och till språk kommer att liksom backa tillbaka och bli mindre viktiga i förhållande till musikidentiteten? Nej, men jag tror absolut att det är globala plattform som till exempel då YouTube där man kan hitta gemenskap över gränser, över språk, gör att ens tillhörighet kan definitivt bli någonting annat. Därför tror jag att de här nya liksom, ytorna där man samlas blir förstärkta. Även om det kanske inte försvagar det andra så blir det någonting annat som blir viktigare. Mm. Och mer en identitet än det övriga. Vilka innovationer ser du framför idag i gränssnittet mellan plattformarna och användarna? Nej, men vi ser ju på väldigt många spännande möjligheter i framtiden. För det första så har vi våra etablerade medieföretag som vi hela tiden uppmuntrar för att ha sitt innehåll på YouTube, vilket de också har. Vi har Aftonbladet, SVT, TV4 och så vidare. Så deras innehåll finns på vår plattform, vilket gör att deras innehåll också kommer ut och breddar deras tidigare då, tittare, lyssnare. Men utöver det så ser vi jättespännande innovationer inom kreatörsverktyg, så att alla de som är kreatörer och har kanaler på YouTube kommer på ett mycket mer innovativt och effektivt sätt än de redan har idag kunna få ut sitt budskap och sin information, och det ser vi väldigt mycket fram emot. Julia och Michelle, vad tycker ni om de stora traditionella medierna? Är de bra på att möta publik som har annan bakgrund? Julia? Ja, ska jag svara ärligt? Ja, okay. Jo, nej, men vi gjorde ju några studiebesök här förra veckan hos de största redaktionerna, och man kan ju säga att mångfalden inte riktigt var jättestark. Och det tycker jag också speglar sig, eller troligen speglar ju det sig sen också i journalistiken, tyvärr, tror jag. Sen kanske de är bra på att fånga upp röster och sådär ändå, men jag tror att det liksom hur redaktionerna ser ut spelar roll. Och där tror jag att de har lite mer att göra faktiskt. Vad säger du, Michelle?
Nej, men just det här att vi, som vi har jobbat väldigt mycket med, att, att de ska nå ut med sitt innehåll på vår plattform för att deras varumärken och deras innehåll ska kunna leva utöver de kanske bubblorna som de har i deras, bland deras konsumenter. Och det ser vi att de aktivt jobbar med, och där är ju vårt jobb att fortsätta förklara varför det är så viktigt. Jag tror att det är ett pågående jobb, och jag tror att det har blivit bättre, men det finns också mycket mer att hämta. Vi ska strax få höra, för nu ska vi få in SVT och Aftonbladet och Mitt i på scenen. Välkomna! Hallå, där är ni! Jag säger välkommen till Ann Lagercrantz som är vice vd på SVT, Martin Schori, biträdande redaktionschef på Aftonbladet, och Joakim Fransson som är chefredaktör på Mitt i-tidningarna. Ja, här fick ni lite små kängor här. Jag börjar med dig då, Ann Lagercrantz. Tycker du att man ser på era redaktioner att Sverige är ett mångkulturellt land idag? Men jag kan ju skryta med vår Rinkeby-redaktion. Jag ser flera här i publiken. Bara på i området Stockholm så pratar vi 11 språk. Och jag tror att det är ganska betydelsefullt med den närvaron vi har i Järva. Det var ganska tufft, berättade reportrarna i början, för folk litar inte på oss. Man har ibland en låg tilltro till medier. Men vi behöver vara kvar, vi behöver stanna, och vi behöver vara en del av vardagen. Så det är klart, det tycker jag är ett bra exempel. Och sen ska man säga generellt så jobbar vi ganska mycket med att bredda rekryteringar. Och hur har vi en bra mångfald också i utbudet? Här beskrev ju Michelle hur hon är en slags blåslampa på andra medier. Tycker du att ni får hjälp av de här lite nyare, yngre redaktionerna med kanske en starkare bas i såna här områden? Ja, men framförallt så tycker jag att vi får en hjälp av publiken. Vi får ju jättemycket både så här tips och efterfrågningar. Och vi är ju måna om att ha en direkt relation med publiken. Att inte vara beroende av YouTube eller andra, alltså globala plattformar. Att vi vill ju känna publiken direkt. Men så public service-företag så är det ju väldigt viktigt för er att ni når hela Sverige. Vad tycker du att ni behöver göra mer? Vi gör någonting nu som jag är glad för, som vi kallar för områdesanalyser. Det låter jättetråkigt, men vi ser vilka jobbar på redaktionen. Och vilka finns i de olika lokala distrikten? Hur bor man? Hur pendlar man till jobbet? Vilka språk pratas? Det ger både journalistik och vi ser det ger träffsäkrare rekryteringar. Mm. Så det är ett exempel. Martin Schori då, Aftonbladet. Här fick vi höra att det kanske inte är så där jättetoppen med representativiteten på redaktioner som till exempel er. Vad säger du? Det stämmer. Och till skillnad från SVT och kanske Sveriges Radio som har lokal förankring, många lokala redaktioner. Det har inte vi på Aftonbladet, utan vi har en redaktion som sitter vid centralstationen i Stockholm och liksom åker ut på stora nyhetshändelser och försöker rapportera därifrån och göra ett jobb därifrån. Och jag håller med Ann, det är inte lätt alltid. Och att komma till ett ställe där man kanske inte, som man inte känner till, eller man känner ingen där så att säga. Och att man får börja från noll egentligen med liksom det journalistiska hantverket. Mm. Men vet ni hur många av era läsare till exempel som, har ni koll på vilka er publik är? Vi har absolut koll på vilken vår publik är. Vi har ju en stor publik, ungefär hälften av alla svenskar varje dag. Och de har vi också lite beroende på om de är inloggade eller såna pluskunder eller så. Men ganska bra koll har vi. Mm. Joakim Fransson, vad säger du? Mitt i tidningarna som finns på många ställen i Stockholmsområdet. Tycker du att ni gör som vi pratar om här? Ja, till början med vill jag säga att vi finns på alla ställen i Stockholm. Vi har inga vita fläckar, utan det är viktigt för oss att vi finns i alla områden. Och vi har reporter närvarande i alla stadsdelar, oavsett hög som låg, fattig som rik. Alla får våran tidning, om man inte uttryckligen har sagt att man inte vill ha den. Mm. Och det är våran affärsidé, våran USP. Mm. Ni har någonting som heter Ett Stockholm. Vad är det för någonting? Det är ett projekt som vi har gjort i samarbete med Vinnova, där det handlar om just att man ska
träffas och prata. Vi försöker, nu kom pandemin i vägen, men vi egentligen så handlade det om en arena där folk från alla möjliga delar av Stockholm skulle träffas och prata, förstå varandra. Vad säger ni här av det ni hör från Ann och Martin och Joakim? Men en reflektion jag gör utifrån rapporten är ju att många stora svenska redaktioner har ju stora pågående satsningar för att öka mångfalden och representationen. Det är ett erkänt problem och det är många som försöker möta det. Och det är ju alla era tidningar goda exempel på. En sak som vår studie fångade upp, som jag gärna hör era reflektioner på, är utmaningen att faktiskt få folk att vilja prata med media. Vi vet sedan tidigare att medier upplever att det är svårt att nå ut och få folk att ställa upp på intervjuer. Så vi, i vår studie så frågade vi, varför tror du att folk inte ställer upp på intervjuer med media? Och svaret, det vanligaste svaret vi fick då, var att man tror att journalister kommer att ljuga om eller förvränga det man har sagt. Ungefär 30% av boende i utsatta områden tror det. Jag skulle jättegärna höra era reflektioner på det. Mm. Joakim? Många kommer ju från länder där media är statens förlängda arm. Så är det ju. Så att det är ju ett nötande arbete att få folk att förstå att vi är oberoende och i vårat fall också opolitiska. Men det handlar, och det gör man genom att vara kvar. Martin berättade här att man kommer ut och man har inte så mycket förkunskap och sen så åker man kanske igen. Emma Löf Hagström, som vår reporter i det här området, hon är ju här ute varje dag. Hon känner ju folk. Och man bevisar genom att skriva artiklar att ja, vi har ingen dold agenda eller vi är att lita på. Ann? Ja, men jag tänker samma, och att en kritik vi ofta får eller har fått är att vi bara kommer när det smäller, när det skjuts, när det är elände. Och någonting som jag är passionerad kring är någonting vi kallar för konstruktiv journalistik. Det är att inte bara berätta om vad som händer just nu eller granska det som hänt bakåt i tiden, utan också fundera på vad händer imorgon? Alltså, finns det lösningar? För det ger en mer nyanserad bild. För allt är inte elände. Och gör vi det, ger vi en felaktig bild av världen. Och det kan ju också bidra i sin tur till polarisering. Vi har en satsning nu som är, det har ett väldigt gulligt namn, som heter Järva Anamma. Som är just konstruktiv journalistik. Som berättar om fler som får gymnasiebehörighet. Det berättar om innovation, det berättar om sätt att bryta segregation inom idrott. Så att jag tror att det är också att närvaron, att veta att man behöver tålamod, man behöver stanna, det är inte bara sticka iväg. Men också att ge en nyanserad bild och också berätta om det som pekar framåt. Martin. Jag tror också att man kan se på unga generellt, inte bara i, alltså unga över hela Sverige egentligen, att två grejer. Det första är att det har varit väldigt mycket fokus också på källkritik de senaste åren. Och det tror jag har kommit ur allt pratet om desinformation och falska nyheter och så. Vi kan se en liten tendens att det kanske inte har slagit över, men att det har varit så mycket fokus på just att man ska vara källkritisk och ifrågasätta allt, vilket ju i grunden är bra. Men också att det liksom slår över lite. Det andra tror jag är att det som Agnes pratade om också, att många etablerade medier kommer ifrån papperstidningar eller tv-kanaler som från ett väldigt liksom gammaldags sätt att presentera nyheter, så har man skruvat sig lite. Men jag tror många unga, återigen generellt över hela landet, känner att de här produkterna är inte för mig, för att jag orkar inte läsa 8000 tecken om någonting som man kan säga på en mening eller vad det kan vara. Och där måste vi bli väldigt mycket bättre på att ta fram produkter och tjänster som attraherar unga, som de känner igen sig i. Och det kanske sneglar lite på Michelle och andra som sociala medier som lyckas engagera unga. Och då tror jag att lite, absolut inte allt det här, men lite av det vi pratar om kommer att bli bättre. Julia. Sen måste man ju också lyfta de liksom, problem och diskussioner som sker inom olika grupper som har lågt förtroende. Till exempel för vår del bland våra läsare så vet vi att socialtjänsten till exempel. Det var ju en liksom, konstant fråga väldigt länge. Men
först när det liksom på riktigt kom ut i svenskspråk i media så handlade det ju bara om den här desinformationskampanjen. Då hade det liksom gått, då handlade det inte om sakfrågan längre. Och samma sak vad gäller koranbränning som Agnes nämnde, så även där hade det kunnat ske diskussioner, intervjuer kanske även där liksom kring regel, liksom själva lagen och varför ser det ut så här och liksom hela den frågan snarare än bara om vålds liksom, upploppen. Då är det också för sent någonstans. Så att, att prata mer om, att lyfta mer de problem som finns bland olika målgrupper. Sen finns det säkert exempel från unga målgrupper också och deras problem och sådär. En intressant sak, alltså Agnes beskrev det här att hälften tror att journalister har en politisk agenda och en personlig agenda, och det är inte bara i utsatta områden utan även i allmänheten i stort. Samtidigt så vet man de senaste SOM-undersökningarna att 77% har förtroende för SVT till exempel, Sveriges Radio 72%, TV4 också väldigt högt, lite lägre för lokala morgontidningar. Lägst förtroende har man för YouTube och andra sociala medier. Vi kommenterade det alldeles nyss. Men hur kan det vara så att man inte har förtroende med för journalisterna men stort förtroende för redaktionerna? Ja, det är ju en väldigt stor fråga, men jag tror att mycket går tillbaks till representation och vilka som faktiskt jobbar i redaktionerna. Att det finns en utbredd tillit och uppskattning för den tredje statsmakten i Sverige, men det finns också många problem och förbättringsområden i redaktionerna, som jag tror att när folk får en direkt fråga kring det, kring journalisten, så sätter man ljus på de frågorna snarare än funktionen. Jag tror att Agnes har rätt, men jag tror också att vi har en historisk skuld inom journalistiken. Vi har inte lyckats förklara att journalistik är ett hantverk. Vi har inte berättat hur vi jobbar med att verifiera fakta, vilket enormt jobb det ligger bakom ett gräv och hur våra arbetsmetoder är. Det gör att jag tror många har svårt att skilja vad är för skillnad, varför namnger inte ni den här personen, och jag har ju hört det där i sociala medier, och då måste vi tala om att varför vi inte namnger, hur processen ser ut bakom. Och jag tror att det här räcker inte att göra som vi har gjort i liksom utgivarkrönikor och annat, utan det måste vara del på ett annat sätt av journalistiken att berätta att ja, de här bilderna från den här dramatiska fångutväxlingen i Ukraina, de är tagna på det här sättet. För att vi tror att det är liksom underförstått, men det är klart att det inte är. Så att jag tror att det ligger ett jättestort ansvar på oss att vi inte har lyckats berätta att journalistik är ett hantverk. Och det här är processerna bakom. Hur ska ni göra det då? Jag tror, som jag sa, att vi måste integrera det. Såklart fortsätta med krönikor, fortsätta berätta. Men att integrera det på ett annat sätt i journalistiken. Att en radikalare transparens. Mm. Martin, vill du säga något där? Nej, men jag håller med. Och sen är det här med förtroende är alltid vanskligt. Hur ska man mäta det? En grej handlar ju om varumärke. Liksom, vad får man för associationer när man hör någonting? Det andra är hur agerar man när man hör att någonting händer? I vårt fall, vi kommer ju väldigt långt ner i de här undersökningarna. Samtidigt så har ju vi våra trafiktoppar när det händer väldigt dramatiska eller nyhetshändelser som är viktiga. Och det är ju helt irrationellt att man hör att någonting händer som kommer få stor påverkan på en själv. Och det första man gör är liksom kasta sig in på en sajt som man totalt saknar förtroende för. Så att det är lite vanskligt det där. Men sen så är det intressant, som jag tror också att Agnes nämnde här, att unga har ju generellt högre förtroende för medier och även för kvällstidningarna. Och det kan man ju spekulera i. Men vad det beror på, det finns säkert massa orsaker till det. Men undantaget är ju i socioekonomiskt utsatta områden där det är liksom tvärtom. Och där kan jag väl komma in det där med representation till exempel. Michelle. Ja, men precis. Perfekt segue. För att jag tror att i slutändan, om vi ska koka ner det till en viktig punkt, nummer ett prio, det är representation. Så man behöver anställa för att kunna representera, för att kunna vinna förtroende. Och jag tror att vi kan bara börja där så kommer det lösa sig. Men det är väldigt svårt.
Oj, förlåt. Joakim? Ja, vi som är inte en lika attraktiv arbetsgivare som SVT och Aftonbladet, vi har svårt att hitta folk med en annan bakgrund än våran. Mm. Faktiskt. För att, jag kan ta som ett exempel. Vi signade upp en praktikant, men innan hon än med kurdisk bakgrund, men innan hon ens hann börja så hade hon fått fast jobb på SVT och hoppat av sin utbildning på journalisthögskolan. Mm. Så att det finns stort sug, det finns mer sug än efterfrågan, vill jag påstå. Tror du? Jag tror... Eller vad säger jag? En branschfråga är ju att journalistyrkets attraktivitet har kraftigt fallit, och det är ju inte så konstigt, för vi har alla pratat om det här yrket som en krisbransch i 10 år. Vi har ganska svårt utanför storstäderna att rekrytera alls. Det vi gör nu är att vi har ett program med FOIU där vi rekryterar utlandsfödda journalister till aspirantprogram. Vi har startat ett aspirantprogram utanför Stockholm. Vi har dubblat antalet praktikanter. Vi åker ut till skolor. Så att vi försöker verkligen bredda rekryteringarna. För att vi behöver det på alla sätt. Martin? Ja, vi har lite samma, vi har faktiskt inte heller lätt, tror jag. Och den här diskussionen om att journalistiken har svårt att locka unga tror jag också går hand i hand med det här att vi inte gör produkter och tjänster som tilltalar unga, så jag förstår, eller varför skulle man vilja jobba där, så att säga. Och det kanske då är ännu mera gällande om man kanske har utländsk bakgrund också, där man ser att där är dålig representation, och då blir det liksom någon slags moment 22 där. Så att jag tror ändå det är grunden. Absolut, vi har varit besatta av vår egen död jättelänge, men jag tror inte att det liksom når utanför branschen, utan det tror jag mycket mer handlar om liksom hur vi gör våra nyheter och presenterar dem, och varför skulle man vilja jobba med det liksom. Och sen har vi ju frågor om branschens liksom arbetsvillkor och struktur, där vi har en generation Z som värderar trygghet och hållbarhet väldigt högt, och journalistiken som arbetsmarknad är ju inte känd för en glasklar väg framåt alltid, där det ofta är en lång process till fast jobb, och det är också sådana saker som jag tror att branschen behöver brottas lite med för att bädda för en bättre mångfald. Där måste man, förlåt, också koppla in, många medier rekryterar ju mycket från journalistskolor, och där är det inte heller någon slående mångfald direkt. Nej. Så representation i AO, tänk på det hörni. Kom hit bakom scenen och prata lite mer om, så får ni höra mer om hur man utbildar sig till journalist och hur man kan få jobb på medierna. Men jag tänkte också att vi ska prata mer om vilka möjligheter som den tekniska utvecklingen gör för att alla ska kunna känna sig både sedda, representerade och att medierna helt enkelt tillmötesgår dem. Det labb som du har, Agnes Schibsted, det är ju Svenska Dagbladet, men det är också Aftonbladet. Hur är det för er då på SVT? Hur är det med er och AI? Vår AI, jag tror inte någon kan svara enkelt på den frågan, för vi ser såklart enorma möjligheter och också stora utmaningar. Jag är själv ganska rädd för att det kan skapa ännu större digitala klyftor än vi har idag. Att det finns en skillnad mellan de som behärskar tekniken och inte gör det. Och jag tänker att vi har en ganska fin folkbildande roll. Mm. Att det påverkar vårt utbud. Sen har vi såklart i själva produktionen att vi kan effektivare göra journalistik, och vi kan, som Martin var inne på, ta fram nya produkter. Men jag är ganska, som många såklart, kluven. Att jag ser både stora fördelar och är lite rädd för vissa grejer. Mm. Och vad säger du, Joakim? Kommer ni kunna hålla jämna steg med de andra medierna? Det tror jag. AI är ju väldigt tillgängligt just nu. Men jag tror att man ska fundera lite över hur man ska använda den. Som hjälp i arbetet för att frigöra muskler att vara här och inte sitta inne på redaktionen kanske. Mm. Så att vi ser över det just nu. Jag har ett litet AI-råd. Michel, här är det en oro också. Alltså det finns en optimism, men också en försiktig optimism och en viss oro då, uttryckt från Ann. Du som kan väldigt mycket om det här. Finns det ett fog för den här oron ändå som Ann ger uttryck för? Att det ska bli ännu större klyftor mellan medieanvändare? Jag tror med all ny teknik, historiskt sett också, har det alltid funnits oro. Och jag tror att det ligger i människans natur.
Jag tror att det viktiga är, och där är jag väldigt stolt över att jobba på Google, YouTube, där man har ett väldigt ansvarstagande förhållningssätt till AI. Så man ser det som ett stort ansvar, men också att vara modig i det hela och se till att pusha mänskligheten och utvecklingen framåt. Men att göra det på ett sätt där människors trygghet, att deras det är i fokus, samtidigt som att man fortsätter att pusha och utmana för att kunna utveckla och bidra till att inte skapa mer klyftor, tvärtom, bygga gemenskap. Martin? I bästa fall får det också en väldigt så här demokratiserande effekt. Det kanske imorgon så är det 5 personer här som sätter sig och bygger någonting med hjälp av AI, billigt, effektivt, når ut till många genom att använda sig av ny teknik. Och det behöver inte bara vara vi liksom dinosaurier som löser allting, utan det kanske kommer massa nya initiativ som kompletterar oss eller konkurrerar ut oss, vad vet jag. Men det skulle ju vara en till viss del bra effekt i alla fall, beroende på vems perspektiv man har. Kompletterade eller utkonkurrerade, vad tror du? Nej, men jag tror väldigt mycket på AIs absolut positiva. Liksom. Vi har ju testat, vi sysslar ju med journalistik på arabiska och där ingår det ibland att man gör lite översättning och sådär. Och det har vi ju testat, men det har ju inte gått. Så AI är inte jättebra på arabiska än i alla fall. Det kan man säga. Men möjligheterna är ju såklart jättemånga. Michelle. Men det kan vi bara lyfta. Vi har en jättespännande kreatör som bor i Holland som har just nu på att utveckla ett verktyg för att kunna översätta sina videos. Så nu själv pratar han då engelska i sina videos, men han har lyckats på 5 språk få sin röst att prata 5 olika språk. Så nu kan han lägga ut det också och känna att det fortfarande är han och inte en dubbning eller en textning, utan det är hans video och det ser riktigt snyggt ut. Mm, det där låter ju väldigt spännande. Alltså, kan man få så här Hillary Clinton att läsa upp nyheter? Hillary Clintons röst på ett annat språk i hennes klipp, ja. Mm. Ja. Joakim? Ja, vi testar att vi har inlett ett samarbete med en ideell förening som heter Språkkraft. Och som vi testar mitt i Järfälla, där man får liksom... Man får skriva in vilken nivå man upplever att man är på i svenskan. Och sen så fixar den och markerar krångliga meningar och ord. Och så får man dem översatt till sitt språk. Så man läser på svenska, men man får direkt hjälp i texterna. Och AI identifierar vad som kan vara krångligt om du säger att du är på nivå 3 till exempel. Nu låter jag som en sån här dinosaurie dysterkvist, men även här så finns ju väldigt stora risker med desinformation. För det är billigt, effektivt, och jag tänker i framtid så kanske det är så att vi fysiskt måste träffa människor. Vi kan inte göra intervjuer via internet, för vi vet inte om det är den personen som pratar. Och där, det krävs ganska mycket av oss. Man ska kunna gå till våra plattformar och lita på det som sägs. Och det är ganska många som kommer, som redan idag vill luras. Och den tekniken kommer bli svårare för oss att avgöra vad som är sant och falskt. Att vi måste helt enkelt så här växla upp vår faktakoll och verifiering. Det har vi redan gjort nu i samband med svårigheten att lita på någonting som kommer från Ryssland. Och där finns det också, menar, vi har hjälp av AI-verktyg med ansiktsigenkänning, geolokalisering. Så att det är också en ny typ av så här, journalistkompetens som vi behöver utveckla. Jag ska ge sista ordet till Michelle här. Jag upptäcker att klockan springer iväg. Det här är otroligt spännande att prata om. Michelle. Ja, nej, jag skulle bara som ett tillägg säga att jag håller med, och det är därför vi satsar enormt på just det här att kunna plocka ner videos innan de ens har nått användare där ute. Vi har 20 000 människor och mängder av smarta datorer som jobbar på det här. Så att jag tror att det är ju nummer 1, och det är det som är viktigt när man är modig. När man är bold så är man också ansvarstagande, när man är responsible. Så att, i det hela. Tack så hemskt mycket, Agnes som utvecklar åt Schibsted, Julia från Allkompis, Michelle från, nu försvann det, YouTube, chef, Sveriges chef för YouTube, och Joakim Fransson från tidningen Mitt i, Ann Lagerkrans från SVT och Martin Schori från Aftonbladet. Tack för att ni lyssnade. Tack.